Hej, tjena och hallå. Och välkomna till Wang. Wena Gavers. Och idag är det fjärde avsnittet av Swayblök. Ja, och ja. Idag ska vi bygga, som ni antagligen sett i rubriken, Mobfarm. Mobfarm. Lyckas. Ja. Det är en miljon. Lyckas. Ja, så, och det är något som inte stod i rubrikerna var att rubrikerna ja, var att vi satte in pumpa och miljoner och att vi flyttade vår simpla scengenerator därifrån till hit och uppgraderade den till en dubbel så båda kan stå bredvid varandra så kan, men detta är min sida, så kan Emil stå där och bara hehehe, så kan jag stå här och bara hehehe, så kan vi nicka va? Ja, kan vi. Vi är samma. Men nu så ska vi bygga... Wow! En droppfärm. Men den kan ju inte vara automatisk. Eller den blir automatisk, men den kan inte bli... Så vi kan samla upp något. Nej. Så man får stå AFK. Ja. Så får man ta allt i sitt inventory. Man kan ju göra det. Nej, det kan man inte. Jag tänkte att man kunde frakta grejer med vatten, men då hamnar de ju i vatten och då dör de inte. Så där var jag dum. Fast det måste ju gå på något sätt. Nej, vi ska inte tänka för mycket. Vi ska bara bygga en vanlig... Hoppas. Ja, men vi har ingen hoppas, vi kan inte få hoppas. Jo, kan. Men inte just nu. Nej, det är rätt så länge till när vi kan få hoppas. Jipp. Men vi ska göra en vanlig... upp, vad är det, typ 24 block man upp och sen så bygger man en stor plattform och sen så vatten i mitten, vad gör du, dör du nu? Snart. Det kan vara dumt att ha så här mycket grejer på sig när man hade tänkt dö. Hade du tänkt dö då? Ja, det ja, gör man nästan alltid. Ja, ja. Ja, den kan ju vara lite förbi. Oh shit. Åh oh, gud. Går det bra? Nej, den får ju vara lite förbi... den tycker jag ändå. Ja, den kan ju vara lite förbi. Oh shit. Du vet vår grej. Du vet den. Ja, du vet va. Stengeneratorn. Ja, du fattar det. Plusstjärna till dig. Plusstjärna, guldstjärna till dig. Ja, tack. Emil, du får hugga bort dem som inte är snälla. Lyckas ha skapat ett nytt räcke, varannan upp och varannan ner. Nej, nu blir det här nere med. Oh, jävlar, vad fan händer? Jag kom och arbetade. Ja, men... Lyckas. Detta var ju inte symmetriskt. Den skulle ju gått... Ja, jag får leva med det. Det tycker jag. För jag tycker nästan det är lite kulare. Och sen på nästa kan vi sätta den här igen som liksom inte stämmer med varandra. Så blir det liksom fint till slut ju. Med varandra så. Vad gör du? Här ska här vara själva ingången. Ja. Var ska vara tunneln då? Den ska vara rakt. Den har brett det hålet. 3x3. 3x3 är hålet. Okej. Ja, det var ju fint. Ja. Det var ju superfancy. En, två. Ja, men... jo, det funkar ändå med dörr där. Det blir säkert bra. Det ska man göra sova lite cool. Men om du gillar det. Jag hämtar en dörr så får vi se vilket som ser bäst ut med dörr. Och jag har trä på mig. Skelett ut som ett skelett. Med typ krigsmålning. Jaha. Ja, skelett med krigsmålning. Och hur vet du hur ett skelett med krigsmålning ser ut? Sådär. Titta på den. Ja, jag ska bara göra en crafting table. Eller arbetsbänk.
Ja, fast jag har det på engelska, så det heter Crafting Table. La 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 la. Det där? Sånt skelett. Ju. Jaha, nu ser jag. Ja, så lite kul ut. Med krigsmål. Testa att ta bort den. Det är liksom helt ologiskt att den ska sätta sig där. Jag gillar skelettet mer. Okej, vi kör skelettet. Ja. Så. Sen ska vi göra väl så hela vägen upp. Jag hämtar lite fler slabbar. Ja. Och så ska själva... Igen. Hela röret kan väl vara så här. Alltså ska röret vara direkt här så att detta är själva röret som är här nu. De här tre. Ja. Okej, okay. Oj. Då ska det ju hugga den. Då ska det ju gå uppåt här ju. Mm. Och alla hörnen är såna här. Vi kanske ska räkna med. Men det tar vi på övervärde sen. När jag känner att jag börjar närma mig. Ja, ja, men då står jag kvar här nere. Ja. Så vi kan räkna. Eller så bara kom ihåg, 57 är där nere. Ja, då får du säga vilket övervärde jag ska stå på. Ja, jag vet inte. Men det är ju, för det ska väl vara 23 block upp, så då är det ju lätt. Men sen kommer ju häxor med ibland. Det så det är väl sant. Lika bra att bara köra på med typ 30-35. Men frågan är om de spanar då högst upp i... Ja, det gör de väl ändå. För jag är på 87. 30, ja men vi tar 32. 32. Ja. Annars får vi bara ha typ en steg upp så man kan stå där uppe eller någonting av AFK. Ja. Du sliten där nere. Mm, jag vet. Jag är känd för väl. Nej, jag är inte känd för liten. Jag är känd för att vara häftig. Men, vad sa vi? 32. Men då ska jag till 89. Och ett problem jag har är att jag saknar fler byggmaterial. Tror du inte vad det är med? Nej! Trodde jag överlever fallet ner? Nej, det gör jag aldrig. Jo, vänta, om jag bygger lite så klarar du det. Va? Du droppar ditt skit, varför det? Så, därför. Nu klarar du det. Därför att... Ja. Men du klarar ju den. Okej, okay, titta på mig. Ja. Hallå! Nej, men vad... Det var meningen. Ja. För jag ville dö, för jag hade ingen hunger. Nej. Jag vet inte, du ska få den miljon som du prickar på sidan nu bara. För jag tänker inte kasta ner den, för jag, den äter jag. Så. Ja, din melonas. Ja, men va? Vad är detta? Helvete. Ja, men jag råkar sätta den där. Mina verktyg. De är där inne. Ja, men vad gör du? Va? Ja. Det ska ju vara sånt mönster runt hela. Va? Ja. Jag har inte gjort någonting. Jo, du har byggt massa. Det ska ju sånt. Mönster runt hela. Jaha. Jag tänkte faktiskt på det. Det hade varit kul, tänkte jag innan. Men sen bara, nej. Jag sa det. Jag sa att hörnen kan vi ha fullt, sen gör vi det emellan. Ja, det ska jag kolla upp, för det sa du säkert. Och nu tycker alla jag är jättedum här. Sen ska vi göra väl så hela vägen upp. Nej, men det är ändå bara varannan som ska bli avkuttad då väl. Men nej, vi kommer tillbaka när vi har kommit en bit. Ja, just för då. Ja, då. Ja. Ja. Och nu är vi tillbaka. Hej. Oj. Jag stod för nära. Det är liksom det är för sig bara gått en sekund. För jag föll ner precis. Man ser man nästan. Så när var det. Nej, men det har faktiskt råkat gått 2 dagar i verkligheten. Japp. Så nu ska vi fortsätta. Eller vi har gjort rätt så mycket av. Som ni ser så har vi, eller så har Emil tagit bort allt för jag var så dum och byggde. Och så har vi gjort en fin tunnel. Rör kan man kalla det. Fint rör med massa stege.
massa stegar. Upp. Så man kommer upp. Lukas, du kan ju både berätta det med snön med. Ja, men jag är inte här än. Och när det regnar, så av någon random anledning så snöar det här. Så här är snö. Så Emil har tagit lite snö. Ta denna snö nu med. För du har spade, va? Japp. Ja. Jag kommer! Hui! Snäbbel! Nej, jag fick det. Man får två stycken. Emil, jag har ingen sten. Nej, då tycker jag att du ska gå ner och hämta det. Hui! Ja, så man kan göra så med i och för sig. Det går snabbt. Det går snabbare att inte göra så. Nej, du måste göra... Måste jag ta trappan? Skit, ja. Nej. Nu. Vattnet. Nere i. Ja, just det. Nu är det lite dum. Mm. Som vanligt. Mm. Det, ja. Men hallå, hur ska jag komma upp nu då? Du har väl en pickaxe? Nej. Fan vad utrustad du är, Lukas. Hög. Du har ingenting. Nej. Mm. Hög. Var ska jag hugga? Så jag kommer upp. Lukas. Ja. Där. Ja. Oj! Som ni kanske ser så är detta en vanlig sån här, fast vi ska ha flera lager har vi kommit fram till. En vanlig mob-form. Istället för brett, för annars blir det så himla mycket skugga här nere. Det vill vi inte ha, för det är bara äckligt. Skugga. Ja. Ja, men nu kommer han spana nu på natten. Nu. Ja, men vi är ju där uppe. Ja, det är sant. Men jag tänker om två typ i samma hörn och så kommer han. Det blir säkert bra. Jag går en pumpa. Pumpa? Kom upp och ta stenen. Jag kommer. Japp, jag är på väg upp nu, Lukas. Ja. Bara så att du vet. Nej, ta den stenen också. Jag har lite sten med mig. Ja. Där såg och jag lite grejer till där. Jag såg att också. Ja, men då, för att jag hade stenen i inventoriet så skulle jag ta ut det i hotbaren. Ta stenen igen. Ta alla tre stenar jag har satt fel. Jag är arg. Ja, det var det jag ville att du skulle nå grejerna. Ja, ja. Mm. Och nu dör du inte. Vad då? Jag har inte dött. Oj, oh shit, jag har fått grejer ju. Den verkar nu. Du har fått... Ja, men då, de är fel ordning. Ja, men det kan ju inte jag hjälpa vad du har, vilken ordning du har dem i. Nej. Så, första våningen klar. Nej. Nej, men golvet. Japp. Nu ska vi bygga kanter hela dagen lång. Nu kommer inte spindlarna klocka upp vår fina nedgång. Eller kan de klättra på slapsor då? Japp, de kan fastna. Så det är därför vi har en dörr där nere, så att i och för sig de kommer inte igenom ett lock ändå. Nej, men alltså, jag tänkte, kan de klättra på detta? Men vad händer om det kommer mobs med fedderfarling? Vi kör på normalt, jag tror inte det de kan det. Hej. Ja, men nej, du snart överlever dem, då får du döda dem. Japp. Yep. Och där ser vi första fallet, det var jättehäftigt. Jag måste hämta fler sten, mer sten. För jag tror inte tillräckligt. Här var inte mycket kvar, Emil. Men mobsen är ju jävligt dum med huvudet som går ner i vattnet. När man kan stanna uppe på sina plattformar. Ja, jag vet, men nu är de inte så smarta.
Men vet du vad jag testade, Emil? Hallå! Jag testade i... Kan hända. Men har du vatten på dig? Nej. Jag tar en hink med vatten då. Ja, det så. Japp. Var är hinken? Den är här, Lukas. Ja. Nu kommer jag upp med en hink med vatten. Ska det bara vara två och sen så nästa lager då, eller? Jag vet inte om man bygger. Jag har typ aldrig byggt en sån här. Ja, men det bör väl funka. La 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 la. Okej. Nej, jag bara bygger det fint här så länge så vi kan se vår fina prototyp. Ja, men va? Jaha, så det ska bara vara lager så de trillar ändå ner i denna vattengången. Ja. Jag tänkte att det skulle vara vattengång på varje lager. Men nej, det var därför jag blev förvirrad. Det är slöseri på tid. Ja, och på plats. Jag blev väldigt förvirrad. Jag springer ner och hoppar mer. What? Jaha, du MLG-ade. Nej, jag är mitt i vattenpölen. Du dog. Lukas, jag ligger kvar här. Kom ner och titta var jag landade. Dina grejer, detta är här. Riktigt skumt. Emil, du dog. Ja, men hur kunde jag göra det? Jag vet inte. Vad jag så, du har full vattenbucket. Så vad jag så, så tog den vattenbucket. Sen hann inte det komma så trillade det rakt på grejerna. Det kan hända att jag råkar ta upp vatten då. Det var det som hände. Jag får tillbaka hans spade. Jag springer ner och hoppar mer. Det där kan tittarna se, för det har redan varit i slow motion. Hihihi. Surprise, mother f***. What the fuck, det kom en zombie. Ah, vad rädd jag blev. Nej, jag får tillbaka lite sten. Jag hade en stack. Fan, vad rädd jag blev. Det funkar. Ja, det funkar. Där kommer vara as mycket mobs där uppe nu. Ja, det antar jag. Ja, oj. Ja. Hej. Hej, kräpar. Hej! Au! Så jävla dålig. Jag flyr. Ja, men fatta, vad herre jävla vad fuck jag har här. Nej. Varför skulle det regna då också? Fäck. Nu kollar jag på sitt tredje försök. 5 sekunder. Nej, nej. Nej, nej, jag trillade ner i hålet. Nej. Nu kan jag bygga här i lugn och ro. Nej! Nej! Hej! Jag dör precis bakom dig. Creeper! Vi är ju pro. Var är min sten nu då? Ja, det ligger lite sten och skit i kistan här nere. Men nu är jag redan upp. Nu, jag kan ta med sten. Ja. Du kan störa en sten. Ja. Ja, det är jag. Oh, vilken jobbig natt det har varit. Jag skyller på dig. På mig? Ja. Varför då? Du hoppade ner och dog. Så var jag tvungen att hoppa ner. Också. Sant.
Ja, det är väl ändå ditt fel. Ja, men Emil, jag har ju en här i hörnen. Ja, titta här bara. Ja, asfina skulle säga. En. Så. Så 2, 6, 3. Jag fyller en massa vatten här. Okej. Det kommer bli bra. Det kommer bli effektivt. Men det var mycket att jag försöker. Tycker du? Ja. Åh, jävlar. Nu rinner det vatten ner i vår... Hur kommer vi upp nu då? Nej! Så jävla enöjligt. Nej, Lukas, det är slut. Är det slut? På avsnittet. Jag tror vi har hållit på i 20 minuter. Nej. Detta avsnittet. Det blir kort avsnitt. Ja, ja. Ja. Vi har fixat med oss igen tills nästa gång. Ja, det har vi. Ja, det har vi. Kanske jobbat till och med mer på den här bananen. Bananen? Jag får kalla en banan om jag vill. Ja, okej. Okay. Fast nu kommer inte jag lossa från det. Ja, men vi hörs. Vi hörs. Ja. Gör vad ni vill med videoklippet. Ni får gärna gilla det. Fast det behöver ni inte klicka på en knapp för jag, det kan ni göra. Ja, hejdå. Och det var det sista ropet i denna videon. Hallå! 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 Så att man vill dra ut på det.